Solen tröstar oss idag här på Hisingen dagen efter årets första förlust mot Malmö FF på Swedbank Stadion. Laget tar nya tag inför måndagens möte med Mjällby och vi finns naturligtvis här. Vi pratar med Erik Friberg och Peter Gerhardsson. Inga jätteroliga tankar då, man seg. Det är länge som vi förlorar och det är lika jävligt varje gång. Du själv blev utsatt till matchens bästa spelare. Vad säger du om din egen insats igår? Nej, första halvlek tycker jag väl är helt okej. Andra har jag inte kanske lika mycket boll och sådär. Men jag vet inte. Kändes väl helt okej. Nu är det match redan på måndag igen. Är det skönt att ni får en ny chans så tätt inpå? Absolut. Så tidigt som möjligt mellan matcherna nu. Det tror jag gynnar oss med. Vi har bred och bra trupp så det passar oss perfekt. Och nu har ni haft en genomgång in i omklädningsrummet och avhandlat Malmö-matchen så nu är den glömd. Nu är full fokus på Mjällby antar jag. Absolut, den lägger vi åt sidan nu. Vad ska vi förvänta oss om Mjällby då som är nykomlingar? Jag vet inte, de jobbar hårt. De har haft en bra inledning på säsongen och bra forwards och två bra in i mitt fältare och det blir nog en bra match. Och deras stora affischnamn är ju Mother of All pannbandslirare. Du är ju våran pannbandslirare. Vad säger du om Tobias Gran? Nej, verkar skön. En bra fotbollsspelare. Så det blir nog en bra match. Du får ut och springa av dig Malmö-matchen och sen ska vi lycka till på måndag. Tack så mycket. Peter, är det någon som lägger matcher bakom sig så är det ju du naturligtvis, men jag antar att du har några tankar om gårdagen. Ja, alltså det var en... Framförallt första halvlek var riktigt bra fotboll från våran sida och det känns som att det vi har pratat om ibland, att på, även om vi spelar borta mot bra motstånd, att våga spela oss ur situationer och sådär, det gjorde vi verkligen igår. Sen får vi inte till det riktigt i andra, även om när man ser matchen en gång till som vi gjorde i bussen hem så är inte andra, det är delar som inte är så bra, men det var inte så fruktansvärt dålig som vi tyckte direkt efter. Om vi tittar på de tre bortamatcherna vi har haft, så har vi alltså haft Blåvitt, Elfsborg och Malmö, kanske de tre tuffaste. 4 poäng på dem, är det ändå ett godkänt facit? Ja, det tycker jag. Även om alltså poängmässigt så är det naturligtvis godkänt att ha de poängen. Och spelmässigt så tycker jag också att det här var kanske den totalt sett bästa spelmässiga matchen och då får man inga poäng. Men det var två mål där som gick ganska snabbt som ställde till det för oss och så är fotboll bra. Hur motiverar du grabbarna så här dagen efter att börja fokusera på Mjällby istället? Ja, alltså jag tror att det räckte att säga att hur man själv mådde när det gäller att alltså förlora. Det är en väldigt konstig känsla som man inte har känt på ett tag och det vill man inte göra igen. Och det vill inte spelarna heller. Så att, vi ska göra allt här för att ta en vinst mot Mjällby istället. Vad ska vi säga om nykomlingarna då från Blekinge? Ja, vi får se här. Jag ska åka ner och se dem här nu. Så att, men det är ett lag som jag känner Peter Svärd och som jag har tränat ihop med. Och det påminner lite om hur vi vill agera och man vill spela sig ur situationen. Sen har de då fyra ganska snabba både på kanterna där framme. Så de har ett vasst bra omställningsspel och mot Halmstad här så hamnar de ganska långt ner i andra halvlek. Men det är ett spelande lag med giftiga omställningar. Så att det låter lite som oss också. Och det bäddar för en ganska bra fotbollsmatch på måndag? Ja, det hoppas jag. Vi har, tycker jag, presterat bra hemma här. Det var Åtvidaberg där vi inte gjorde mål tycker jag. Så att vi har en, spelmässigt så tycker jag att vi har en ganska god form. Vi måste bli lite effektivare i straffområdena här till måndag. Vi rundar av från Gothia Park Academy denna soliga dag. Vi lägger väl Malmö-matchen bakom oss och fokuserar istället på Mjällby som vi möter på måndag på Rambergsvallen 19.00. Vi ses där.